För du ska känna på en raket. Ja, du, jag har en jag med. Följ emot varandra. Nej, jag dödar varandra lika mycket ändå. Jag har tanken. Kommer Matti. Men jag kan inte, det är en som är i den. Vänta, stanna. Ja, han gick ut, hoppa in. I won't buy it. Jag tror ni bara gnäller på det. Ja, gnäller på papper. Det är alltid så med någon som är till. Reparera man. Reparera. Upp, antecknar vi C4. Han är redan. Reparera igen. Ta. Då är en enda bakom. Backa inte nu. Jag har ju fullt hopp. Positionen alla kommer förbi här. Mm. Det kommer ju inte höger om oss. Shit. Utreparera bakom oss. Fy fan. Det är verkligen inget spel nu som man är såhär. Åh! Det här är så jävla kul, jag kan inte vänta tills jag kommer hem och lirar här. Det är det. Ja, det är färgen. Nu ska vi. Vad är det gör? Det är ju som inte har B här. Alltså, han är bakom oss. Det är en mortar. Vi backar och reparerar. Mm. Okej, reparerar nu. Ja,
bakom. Aj. Mortar jävla. Reparera. Reparera snabbt, Matte. Jag sprängde tanken framför så att jag... Oh my god. Bara... Nej! Jag kunde inte den överhettade. Ja, det var jävligt bra. Det stod en tank bredvid oss, men jag trodde det var artilleriet, så jag märkte inte. Men jag disablade dem. Vi kör igen. Jag fick 180 poäng och bara repair i slutet. Spånar, så står den snurr på taket och bara... Kolla våra poäng, Martin. Tänker du spåna? Var är du någonstans? Jag är här nere. Om jag ser han bakom mig. Du får ju en massa uppdateringar till dina olika fordon med Martin. Jag vet, jag glömde sätta på det. Jag fick ett Jag har ju zoom. Och sen använder jag typ, jag har smoke fast jag har zoom istället. Sen har jag typ auto, reload och massa skit. Oh my god, vi måste backa. Jag gick ju precis när jag sa det. Ja. Tror inte han når oss här. Jo, det gjorde han. Hoppa in, hoppa in, hoppa in. Jag väntar, vi har tagit den. Ja, kör. Vi har inte så mycket. Alltså, ser du vad de skadar? Ja, drar de repair nu, sen så kör vi fram. Då står vi inte stilla. Vi åker ut på högerflanken och springer, eller vänta, vi tar vänster. Basen vi lämnade. Tjena, Fred! Jag... får lite Dragon Age. Ja, det är rätt nice.
Jag har ju typ inget annat att göra, så det... Fan, jag saknar det här när man liksom... hade ett spel som var så här, oh! Jag kan inte vänta på att bara komma hem och köra det här liksom. Så blir jag knivar. Jag tror att flygplan precis drog ner ett träd utan att... Repair mig, repair mig då. Amen. Kom igen, överlev spåningen. Vad, kan du spåna hos mig? Nej, jag är inte en gud. Jag spräng dem. Repair mig. Oh my god. Vi förlorat mycket eller? Nej, vi hade över halva kvar. Ja, vad fan, sluta skjuta i slutet. Alltså sköt på en annan. Det är ljudet här. Nu försvann ljudet från mitt. Nu har jag inte mot ljudet, jag har bara när jag skjuter. Det borde ju vara ljudet i livet senast man går med. Nu kommer det tillbaks. Jag lägger den här tonlåten till dig och så talar det i PP. Åh, det gör du, tror jag. Fan vad det laggar alltså. Alltså man ser verkligen hur det blåser i träd när du skjuter. Oh my god, vad nära! En bil eller? Repara, repara, repara. Har du med? Repara, Martin. Ja. Va? Är det där? Ja. Jag borde dött där. Jag borde dö innan. Alltså är det bugget eller hur vi har det som full token? Ja. Det kändes som vi rörde skit mycket.
Nej, jag dog. Är jag på lätt? Alltså, vi har mycket HP. Ja, typ det där som hände med mig. Fast på macken som dödade dem. Det andra klippet med flygplanet. Shit, spawnar Martin. Jag ska bara... Är det några här? För jag har dödat två nu. Jag vet inte. Jag har inte sett någon hos en död han där borta. Jag tror inte det är någon här. Jo, det är det. Ta mig fan. Ja, jag ser dem. Om du backar lite med tanken eller? Om jag är där bakom. Repair. Mycket tanklyx. Nej, jag dog. Det bästa var ju när planet kom mot han. Det var en bakom oss. Men fan, gör du typ? Nej, jag kan inte. Jo, nu kan du. Nej, det var en sköt på mig när jag gick ut. Det är en sniper. Det är ingen här. Det är en sniper, han kommer inte skjuta så länge ingen går ut. Det är väl på den här sidan. Lol, kolla mina stats. Bina. Ja. Du vill jag bli ett av två. Sådär. Vem spränger oss? Man. Det var en som kom bakom oss. Satan, vilken jävla krappjävel. Så blev man snipad. Fan att jag dog. Och vad hade du egentligen stöd? 17-1, jag kommer få 17-2 nu. Och vi vinner då? Eller förlorar? Nej, vi vinner. Yes, först MVP nu. Det gick fint där i tanken, va? Ja, det gjorde du. Matten, jag ägde. Och det har inte vad som krävs för det här. Vi fick 1-2 och 3 i vårt lag i alla fall. Man kan racha med servern så... IR flares till... vill ni veta hur mycket poäng jag fick totalt den här rundan? Som hos här på Leven. Mm. Vänta, de ska bara på kvalitet med flaggorna. Jag fick 15 300. Ja, jag fick 9-3. Nej, 9-5. Hur fan fick du 15 000? Jag fick 7. Jag fick Conquest Medal då.